Tillsammans, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans så är det alltså dags för mig att öppna mina rewards. Vi har Dejex och liten Kalle. Oj, fel håll. Trickshot. Där så har vi Olle Boli. Där också. Ja. Jag öppnar med på en fredag så de kommer ut lite senare. Just för att vi spelat in i kvalet där vi slutade etta gruppen. Åttonde i morgon. Så ja, jag tycker att vi hoppar rakt in i det helt enkelt. Vi har Rivals Rewards först och främst. Jag vet inte om man ska ta Rare Megapack här, men vi kommer ta packsen bara för att ni är så underbara, mina följare, såklart. Kommer rank 2, spelar som sagt inte mycket Rivals alls. Har nog inte spelat Rivals sen i typ, vad är det? Januari kanske, eller något. Men vi slutade som sagt topp 200, eller topp 100 då i Weekend League. Får jag alltså 11 stycken trots från Bundesliga. Team of the Season i Serie A är ut just nu, så de kan vi faktiskt få med. Ja, grabbarna tycker att det är kul att vara med på video helt enkelt. Det är lugnt. Bre! Okej. Baku? Nej. Baku är ju cool faktiskt. Hummels är god faktiskt. 93. Ska vi se. Andra playpicket då. Vad är det man hoppas på då? Typ Goretzka kanske? Sancho. Kimmich. Eller man kanske inte hoppas på Kimmich. Davis, ja. Fin kille faktiskt, Davis. Lewandowski? Det är jävla bra. Eller tar man bara Adam, liksom. Det är ju såhär. Det skulle man kunna göra. Det hade varit jävligt konstigt. Lacroix. Ja, det är en fin gubbe faktiskt. Men Levan 98. Perfekt för SBC om det skulle komma någon gång. 98! Lewandowski. Får alltså den bästa spelaren egentligen i Premier League. I Premier League, i Bundesliga, menar. Oj! Davis. Jävla Davis. Ska man ta Davis, eller? Ja. Men är inte Toti mycket bättre? Nej. Vi kollar det bättre. Okej, okay, ta Davis. Ja, det är det att jag har ju redan Davis Toti, så att jag skitsamma. Jo. Nu kommer jag ta Neuer i alla fall. Nej, jag kommer aldrig använda honom. Neuer tar vi. 95 rated. Alltså våra playpix är riktigt bra den här gången. Det brukar inte vara bra ni som kollar alltså, men idag, då är det någonting speciellt. Goretzka. Håland. Ja, Håland. Sen inte man nummer nummer. Koman är fin dock. Men... Det är ja, men Håland är Håland. Jo. Ja, men vi tar Brauten. Alltså, Håland, Hummels, Levan, Neuer, Davis. Det är bästa jag har sett. Är det? På riktigt? Det är bästa. Alltså, det här är bra. Det här är bra. Men, nu har vi packningen. Vi har ju 400k som sagt. Vi har... Ungefär spelat 1400 matcher. Ingenting jämfört med Olle Boli, fan har typ 2500 matcher. Men ja, det här är laget. Man kan tro att det är Goddak för en sekund. Men ja. Maldini ska förmodligen bort mot Varan faktiskt. Och sen så tror jag typ det är klart. Vi kommer försöka sälja De Jong också mot Schullit. Beroende på hur mycket pengar vi får. Och sen kanske Pelé mot Kaká också. Beroende på vad vi packar såklart. Men ja, det här är laget. Typ ett Goddak helt enkelt. Bra att träna mig inför playoffs. Det är i princip därför jag försöker bygga det absolut bästa lagen jag kan. Men i alla fall då. Ja. Vad börjar man med? Börjar med 35k-packen eller? Ja. Eller 55 kanske. Inte jag. Jo. Serie A tar ut just nu. Det glömde jag säga. Ingen walkout. Och då har vi typ Ronaldo och de här gubbarna. Så att det är rätt stärkt ut just nu. Carlos Vela? Nej. Vem är det? Corona. Jag vet. Kalle har koll faktiskt. Kalle är med på videon för en gångs skull. Han vågar vara framför kameran för en gångs skull. I alla fall är han lite för blyg faktiskt för att vara med. Ja. Jag tycker typ att man discardar allting här i princip. Typ ingenting som går för något. Jag gillar att discarda, men ja. Vi sparar. Okej. Okay. 55k-packet. Jo. Ett till 55k-pack åker vi. Ska vi se om vi kan få något. Walkout. Blå. Ikon. Är det ikon? Ja, 87 va. Åka till den tråkigaste walkout man kan få. Men vi tar det. Vi tar det. 55k-pack. Inte det sämsta. Men absolut inte det bästa heller. Två walkouts i ett pack faktiskt.
Det där är titeln för den här videon. Två walk out i ett pack. Det är underbart ju. Ska vi se om vi kan få mer. Russia, Emirates Stadium, Norway, Serie A, Hunter, Anchor, Shadow. Ja, lite kemistilla men inte mycket att göra med helt enkelt. Ska vi se. Nu kommer man ju till de lite bättre packen då. 300 kopack, ett ultimat Bundesliga tots med 11 stycken totsi då. Det är, ja, ni har redan sett Haaland, Müller, Lewandowski och de här gubbarna. Så nu ska vi se. Jumbo Rare Players Pack. Kom igen nu. Inte walkout. Är helt ärligt bara en border igen. Italien, typ Barzagli. Kanske Bonucci. 85, 87 defending. Men ja. Det är han har 87 defending. Jo, men det är kanske inte jättebra just nu. Men han är sämst då. Men han är en fin kille då. Men funderar på diskarden faktiskt. Nej, jag ska inte göra det. Alla svenska fans som håller på Göteborg, jag kommer inte göra det. Och som Ville sa innan, vi kanske bara sparar allting då, så får vi lära discarda det här. Kukureya, Torreira, Magnan, Pavlenka och Lada. Och vad har vi, just det. 200 kopack kvar. Vi borde få walkout i någon av dem kan man tycka nog. Kan man få lite hype bakom, kanske ett blått kort? En walkout? Ja. Ett blått kort, ja. Portugal. Nej. Varför har de fortfarande ut? Nej. För att de kommer ut mitt i veckan. Nej. Åh herregud, jag trodde jag packade Ronaldo. Åh herre Jesus. Ja, du borde bara klampa ner. Nej. Åh herregud, jag trodde jag fick Ronaldo. Ja, men ner också faktiskt. Och ett 4-4. Ja, det är nog 4-4. Så, 81 passing, det är inte så dåligt. Så det skadar vi där. Alltså, åh herregud, jag trodde jag packade Ronaldo precis. Okej, kom igen. Sista 100 kopacket, walk out, kom igen. Kom igen, boys. Inform. Är det han, Willems? Weindal. Inte så dåligt med någon. Kunde absolut varit sämre. Vi fick ändå Boateng och Perisic och Nangolan och Dubravka. Inte världens seriösaste video där boys, men det blir ändå någonting. Det är det absolut viktigaste. Pedraza. Video är en video, speciellt en kallar mig också. Okej. Ultimate Bundesliga Team of the Season Pack. Vi har Goretzka. Vi har, vad har vi mer? Vi har Levan, vi har Haaland. Goretzka, Levan eller Sancho. Eller Haaland. Får vi inte någon av dem tre, då är det ju inte bra. Och då, om man får Norge, är det bra då? Norge eller Polen. Eller England. Är bra. Tyskland tycker inte bra. Okej, Tyskland tycker inte bra. Okej. Han finns inte tyvärr. Oj, det gick fort. Det gick väldigt fort. Ja, men nu är det öppet. Okej, Polen eller England. Jag tror inte vi kommer få, jag tror vi får Tyskland alltså. Det är ju ruggigt bra. Men mycket är han? Det är mycket. Jag vet 2 mille. Då kan du få alla andra. Ja. Vad skippar han snabbt? Men... Jag vet inte. Ja. Jag vet inte så mycket. Gå för, kom igen! Håland. Oh, jag vet inte om det där är bra. Det är eller? Det här är decent, ja. Det är ju säkert en 4 mille, eller? Ja. Är det 5 mille till och med? Sen att man inte hypar för att få Lewandowski stort, det är, sorry, det är bara jag har typ haft lag på spelet, så det är därför jag inte hypar. Men hur mycket är han då? Lewan. Bud på 2 i alla fall. Vad har vi på Haaland då? Jag tror han var med faktiskt, Haaland. 800 Davis då. Ja, ungefär en 0,5 mille. Har vi någon av de här som går för mycket? Lacroix typ. 300. Ja, han är sjuk han är. Också. Det... Han kanske 500? Till och med mer, 700? Nej, de här går för mycket i alla fall. Så ja, jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du tror att det är smash en fel like på videon. Om du tycker om den så hörs vi i nästa video. Det här blir kanske inte världens bästa video, men vi packar ju mina Lewandowski bästa totsen som man kunde få. Så ja,
Tack till alla som kollade. Ha det bra, kompis. Och som alltid.